välkomna. Idag tänkte jag att det blir skattejaktsdag igen. Senast gick vi och letade efter redskap som vi kunde måla med. Nu tänker jag att ni ska gå i såna här återvinningspåsar om ni har hemma. Efter kanske lite bubbelplast, sån här wellpapp. För allt det här är så himla härligt att göra mönster med. Och även såna här fruktnät som är runt frukten man köper i butiken. Så man kan spara jättemycket såna här saker och faktiskt använda till måleriet. Så nu tänkte jag visa lite hur ni kan göra för att använda det. Använda påskapenna och bara dra enkla linjer för att få fram en stad. Så enkelt är det. Vi behöver inte speciellt mycket för att faktiskt måla och skapa. Och det behöver ju inte heller föreställa hus som man inte vill, utan man kan ju ha dem helt abstrakta, alltså att inte föreställa någonting. Och sen är det jättefiffigt att ta såna här planschklämmor och hänga upp den med. Så har man en färdig målning som man kan hänga upp på väggen. Så man behöver absolut inte rama in och sånt, utan det räcker att hänga upp med såna här. Visst är det bra? Tack så jättemycket för att ni tittade. Och är det så att ni gillar det här kreativa, så får ni jättegärna gilla såklart. Och även dela vidare ifall ni vill se fler såna här avsnitt längre fram. Tack för idag. Hej hej!